Jag var här för första gången till Sverige, så hon är så superexcited. Nu är det så här, Chiquita in Swedenland. Men jag tänkte, vi måste ju vara så här dagen till ära nu när vi ska komma och besöka dig här. Så tänkte jag så här, vi måste vara lite så här i animal print. Och Chiquita älskar zebra. Älskar hon zebra? Eller hon älskar zebror. Det, vad betyder Chiquita för dig? Nej, Chiquita är ju liksom, det betyder ju så här liten på spanska. Så Chiquita. Så det är liksom, hon betyder allt för mig. Det är liksom min dotter. Jag har också tatuerat in henne här. Oj, på min Chiquita. Arm. Så jag har liksom är det här Chiquita här. Också? Nej, den är för stor. Nej, den är för stor. Men det är underbart. Och det är så härligt att hon kan följa med nu till Sverige. Ja, hon har ju till och med ett eget Instagramkonto. Exakt, The Chef Chiquita. The Chef Chiquita, helt galet alltså. Vi ska prata mer med Jonas alldeles strax. Och då ska vi prata om Let's Dance-äventyret förstås. Men också om hans jobb. Hur det går till att vara stylist i Hollywood. Inte minst med tanke på att det faktiskt är Oscarsgala på gång i natt. I'm in total panic. You're panicking. Oh, don't you? He's a chef too, you know. I just realized that. Har du lite panik nu när du ska bjuda liksom en mexikansk kock på Tex-Mex? Jag ska säga, det ser så gott ut. Det ser helt fantastiskt ut. Ja, verkligen. Yeah, look, so delicious everything. I mean, I'm excited for try everything. What do you think about chicken? So down here we have some burrito. Mm-hmm. Loads of cheese. Yeah, good. I guess it's okay. It smells good. Yes, very good. And allting's jättegott. Jag är superhungrig. I'm so hungry. Är det något de kan få prova? Exactly. Go ahead. Oh. Ceviche, salmon. Ja, bara kasta mig på. Okay. Guacamole and go ahead and salsa, mango, red onion, gud, chili. Det ser så gott ut. And lime. Mm. Yeah, exactly. Eat with your hands. Gör ni mycket Tex-Mex-mat hemma då? Eller Antonio gör det, eller? Mm. You're cooking a lot of Mexican food. Yeah. I must say. Mm. I'm actually from Puebla. It's our Mexico. It's like 2 hours away from Mexico City. I'm sorry. Oops. And one of the typical places we have over there, it's the mole. I don't know if you heard about it. Yeah, yeah. Mole. Yeah. Mole and lovely. Chile rellenos. Mm-hmm. A lot. But I must say, sorry, I'm going to say it in Swedish, but ibland är det nästan ett problem när Antonio lagar mat. Jag menar, jag älskar spicy mat, men som han är mexikanare. Mm. Du vet, han sitter ju nästan med sån här. Han kan ju ha en sån här och nästan så här. Oj! Han käkar liksom, alltså han är galen. Mm. Alltså, så spicy. You like saying, it spicy, yeah? Sometimes it's too spicy, I think, your food. At least for a Swedish person. Because you make it crazy spicy. But that's amazing. That's what we're doing today. I mean, we do the real style. Really, I mean, a lot of lime, a lot of salt, and a lot of chili. Mm. No, so, I can so feel good. It. Yeah, it's like very good. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Too strong? Is that very good? No, this is not too strong. No, this is perfect. For me, this is perfect. What do you think? You think more spicy? No, it's perfect. I mean, for you guys, it's perfect. Yeah. Yeah. More spicy. Yeah, it's really Yeah. Between the spice and the sweetness, it's very good. Yeah. Den var väldigt god, Jonas. Ja, så god. Fantastiskt. Vad var det du hade i den? Du hade lite lax och lite... Precis, det var de här som jag gjorde tidigare. Så de stekte jag bara snabbt i en panna. Sådär, pang, pang. Och sen så hade jag cevichen på lax som var marinerad. Lime, chili, lite salt. Så gott. Och sen så hade vi en liten majonnäs med rökt paprika. För att få lite rundhet. Och sen tog jag på lite sån här syltad rödlök. Och så liten salsa med mango och fräsch tomat. Så gott. Och det här är så roligt tycker jag. För jag kommer ihåg så här, när jag käkade så här Tex-Mex så här på helger och så där, när man var liten. Uh-huh. Då var det alltid de här skalen. Så gjorde man bara med köttfärs och tryck ner med de här skalen. Och blandade i den här pulverpåsen. Men det här känns så härligt också att i Sverige att det blir lite mer lyxigare. Att det här blir på riktigt mexikomat på något sätt. För Mexikos kök är ju fantastiskt. Ja, underbart. I love the kitchen in Mexico. I mean all the flavors and everything is amazing. Yeah. You have to cook for me sometimes. Yeah, I mean, Jessica is going to come and visit us when we move there. Yeah, I will, for sure. So nice to have you this morning, Antonio, and Chiquita, och Jonas, såklart. På fredag ses vi. Om vi gör. Har du nerven under kontroll? Jag hoppas att jag har nerven under kontroll, annars får du verkligen stå med mig där och peppa mig. Jag ska kanske dra och klappa liten. På dig. Vi får dansa och lite innan. Och se dina axlar. Ja, det har vi det. Ja, det är nog ingen större hjälp att dansa med mig dock, men mina moves, de är inte så bra. Jonas, vi ska snacka mer senare, då ska jag smaka av dina andra godsaker. Så du får fortsätta pilla på här helt enkelt. Men det verkar som du fick godkänt. Jag tror det. I'm happy. Am I, is it okay? Yeah. I'm a bit nervous now. Thank God. Vi ska också fortsätta på vårt Oscarsgala-tema. Vi ska se hur det blir.